Hej på er allihopa, nu är det så att jag startade för en giveaway för ett tag sedan och det är någon som har startat hos virus. Det är jättemånga som har kontaktat mig bara, åh, är det jag som har vunnit och så här. Men tyvärr, det är inte ni som har vunnit. Har ni fått den här, de som har hört av sig har fått en länk att de ska klicka på den och så här. Och det är även jag har fått det här mejlet till mig. Det stod så här: gratulerar Emilia Ehrenkrona, du har nu vunnit min giveaway. Och jag bara, och alltså, den som har startat det här är ju dum i huvudet om den skickar det till mig också. Jag vet inte vem det är som startat det och jag vet inte hur det startades eller någonting sånt. Men jag har redan pratat med tjejen som har vunnit och hon heter Ina, så grattis till dig. Så jag ber om ursäkt för er som har blivit glada och sen bara, nej, det var inte jag som vann. Men jag vet som sagt inte vem det är som har startat det här, men vet det då. Jävlar. Nej, men då fan, då jag blir så arg på sånt där. De bara förstör. De förstör ju. Det är inget kul. Jag förstår inte varför folk ska starta sånt där. Jag förstår verkligen inte. Men sen tänkte jag även visa lite grejer som jag har köpt på senaste tiden, så att jag tänkte att det blir en liten hal i den här lilla. Sen tänkte jag bara säga att jag ska även till Göteborg och jag ska dit och shoppa så att, och bara vara, så att ni kan ju liksom, kommer se ni mig på stan så bara att ni kommer fram och var inte blyga, det blir bara kul och jag vill bara träffa er, det skulle vara så kul. Men så att, lova mig det, ser ni mig så kom fram till mig. Ja, nu tycker jag vi går vidare med det grejerna som jag har köpt. Och jag kan visa mitt nagellack som jag har köpt från Isadora, från H&M då, men det var ett holographic nail. Och det är sån här med massa glitter i. Men jag är så ledsen, för att jag trodde det skulle vara så här jag trodde det skulle vara sån där kompakt nagellack med massa glitter i så att det skulle bli så här en jämn yta. Men nej. Jag vet inte hur många gånger jag har köpt ett glitterigt nagellack och trott att det ska, med förhoppningen om att det ska vara heltäckande. Men det är lite så här glitter lite där och lite där, så att jag var jätteledsen. Jag trodde det skulle vara mycket bättre, men det är i alla fall nummer 8 872 Jet Setter. Så ja. Sen har jag även köpt en Garnier BB cream i färgen Light. Och jag tycker den här är jättebra, den hjälper min hy väldigt bra, för jag är ganska torr och har lite utslag, så den hjälper faktiskt mig väldigt bra. Så att ja, den är bra, så den köpte jag och den kanske kostar, oj, kostar. Nej, men den här kostar typ kanske, vad var det, 60 kronor och den här kostar 109, eller 119, ja, men någonting därifrån. Sen så har jag även varit på lager 157. Det är väldigt många när jag har visat i min haulvideo vad det är för någon. De har undrat vad det är och det är liksom en outlet som de har typ bondelidskläder, fast mycket billigare och massa sånt där. Ska se om jag kan backa den här lite. Nej, men i alla fall, det är väldigt mycket märkeskläder till mycket billigare pris och det finns i Karlstad. Jag vet inte mer vart det finns tyvärr, men alltså om ni typ bor långt liksom ifrån så tycker inte jag att det är inte värt att typa, ja, men vi åker till lag 157 i Karlstad om ni typ bor i Borlänge. Vart fan ligger det? Jag vet inte. Nej, men det är ju liksom inte som Ullared. Där vill man ju bara, åh, man vill ju dit hela tiden. Nej, men så att det är ingenting, det är ingen ni har inte missat någonting om ni inte har gått dit liksom. Men jag tycker i alla fall att de har lite fina grejer och det är inte så stort heller kan jag säga, det är inte det. Men jag köpte i alla fall en body lotion, en body butter, en peach och den luktar så gott. Den luktar verkligen så här peach, alltså så här ni vet som peach luktar, alltså sån här, vad heter det på svenska? Persika, ja, persika luktar det i alla fall och den är jättegod. Min mamma har tyvärr den här doften också, men alltså jag blir som min mamma känner jag, det är inte bra. Men den här luktar jättegott och jag ska be mamma sluta använda den här så att jag tänker på henne när jag har luktat på den. Nej då. Sen så har jag även köpt ett par glajor, ett par solbrillor. Nej, men jag har köpt de här för jag har velat haft ett par svarta. Jag har ju såna här silvriga typ om jag ska förklara det rätt. Vad fan är det för böj på den då? Nej, men jag tyckte de här var lite snygga. Nu kanske de är, jag vet inte. Nej, men jag tyckte de var snygga faktiskt. Så att jag köpte dem och de kostade 60 kronor. Köpte du två par solglasögon så fick du dem för 100 kronor för två liksom. Men jag hittade egentligen ett par till glasögon. Men jag kände att jag har så mycket glasögon så jag vill inte ha någon för det. Men de här är ju väldigt bra att ha faktiskt. De är väldigt användbara. Sen så köpte jag ett klädesplagg. En, vad är det? En kofta? En tröja? En beige grej som är väldigt gosig. Den är två armar, såklart. Och sen så går den ner liksom lite pösigt. Så att, och sen så är det även en sån här
grej som man ska fästa till andra sidan. Så ser den ut och jag tyckte den var jättegosig och härlig. Jag tror den kostade 150 kronor, eller om det var 100 kronor till och med, jag vet inte. Sen så köpte jag även det sista klädesplagget, så köpte jag även på såna här haremsbyxor, tror jag det heter. Jag är inte säker. Heter det harems? Jo, jag tror det. De hade jättemånga fina olika, de hade fyra olika och jag blev kär i allihopa, men jag bestämde mig för de här. Alltså, ser ni hur jäkla coola? Det är leopardmönster, eller är det, ja, det är leopardmönster. Och de är så galet snygga och sköna. Jag har ju för sig inte använt dem, eller alltså jag har ju testat dem och de var jättesköna på. Och de här kostade 150 kronor och jag älskar de här jättemycket. Och så är det jätteskönt tyg. Ha. Sen jag måste kunna springa och hämta en grej som jag har köpt. Och nu kanske jag kommer få väldigt mycket haters, men det struntar jag i. För att jag tycker om det och jag vill ha det så att, ja. Jag har nämligen köpt tandblekning. Det här är Stella White Stripes och jag har redan blekt tänderna en gång och det blir så stor jäkla skillnad från första typ 2 minuterna. Man skulle ha i det 30 minuter och alltså det blev så stor skillnad verkligen. Och jag är så nöjd. Nu kanske ni tycker att jag är jättelöjlig och att bara du hade så vita tänder innan eller någonting sånt där eller vad som helst, men jag känner så här, jag vill ha vita tänder, vitare tänder, för jag tycker det är jättefint och man har ett fint leende. Nej, men och jag säger som hon i Solsidan, hon Mickan heter hon nu. Och hon bara, man återställer bara det som man, det ska ju vara vita tänder, så man återställer ju bara. Så att jag säger också här, jag återställer bara mina tänder till den vitare färgen. För att jag hade kanske inget jättebehov av att ha vitare tänder, men jag kände att jag ville ha det. Jag är väldigt inne på att köpa det här Eye White som är på, det går reklam på tvn att det ska stärka emaljen och sånt där. Och det tänkte jag, men gud, det köper jag, det kostar 500. Och det ska även stärka emaljen för jag har ganska skör emalj, så att egentligen så borde inte jag bleka mina tänder, men jag gör det ändå. Jag vet att jag kanske är jättedum i huvudet, men jag pratade med min tandläkare och jag frågade henne så här, har jag väldigt skör emalj? Hon bara, nej, alltså inget extremt. Så jag bara, nej, vad bra. Vad bra, då kan jag bleka tänderna. Så att henne, hon bara, men du behöver inte bleka tänderna. Jag bara, jo, jag ska göra det. Nej, men så att jag köpte de här istället. För att de där Eye White skulle räcka i 7 veckor. Det här ska räcka i 3 år. Så att jag kände så här bara, och det här hittade jag på letsdeal.com, tror jag det var, heter det. Och då kostar de här från början 695 för 7 stycken. Jag fick 7 stycken för 195. Och då kände jag så här, då kan jag gärna testa den här. Och jag vet att pappa vill ju köpa en sån här av mig och typ mamma med. För jag kommer inte bleka tänderna varenda dag, utan det kommer ju vara kanske varannat halvår. Jag känner att det här, jag dricker ingen kaffe, jag röker inte och snusar inte, så att jag kommer inte bleka tänderna, eller de kommer inte bli missfärgade fort ändå. Så att jag känner att nu liksom bleker jag tänderna. Och jag är jättenöjd. Det blev faktiskt väldigt stor skillnad och jag är jättenöjd. Så att ja, de här köpte jag för 195 kronor på letstyle.com. Eller den appen finns, det finns en app som heter Letstyle. Så att det finns massa bra erbjudanden där i alla fall. Men ja. Så att det var min lilla video på min vinnare och haul. Så ni får ha det jättebra och så lovar ni mig att om ni ser mig i Göteborg, då kommer ni fram till mig. Så ni får ha det så bra och så hörs vi. Hej då!